Hej, jag tänkte göra ett litet tillägg till den här lektionen som har handlat om fastighetsrätt genom att även nämna lite kort om fastighetsmäklare och fastighetsmäklarens skyldigheter. Fastighetsmäklare, det är en yrkeskategori som omfattas av en egen lagstiftning som heter fastighetsmäklarlag. Jag tänkte vi kan plocka fram den för att det här blir lite avgörande också för ersättning, skadestånd och sådär vid fel på fastigheter eller där en köpare har köpt en fastighet som exempelvis är belagd med något slags servitut eller någonting som man inte visste om. Men vi tittar lite på detta genom att titta på lagen. Så ni får jättegärna också öppna upp en webbläsare och så ta typ Google och så skriver ni mäklarlag. Så stavade jag kanske lite fel där, men det spelar ingen roll för man kom dit i alla fall. Jag väljer i det här läget att öppna första länken. Det var smidigt, för det var ju också SFS egen version av lagen här. Så då kan vi ju känna oss trygga med den, tycker jag. Vi kan börja med att titta på lagens tillämplighet, för som vanligt, nu blir det träning igen på hur man läser en lag, så hittar vi ofta lagens tillämplighet, alltså i vilka lägen som lagen är tillämplig i de första paragraferna. Och då kan vi titta på att i första paragraferna står det att denna lag gäller en fysisk persons yrkesmässiga förmedling av fastigheter, delar av fastigheter, bostadsrätter och bla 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 bla. Ja, ni kan läsa själv. Ni ser alltså att det traditionella fallet att man köper och säljer sin fastighet är så med hjälp av en mäklare så är den här lagen tillämplig. Det kan vi säga. Vi ska inte titta så mycket på inledningen här egentligen, utan vi ska gå direkt på det som jag tycker är det mest centrala. Och det är, ska se här om vi hittar den här rådgivnings- och upplysningsskyldighet. Ni ser att lagen är indelad i tydliga avsnitt med rubriker som är relativt lätta att förstå vad de faktiskt innehåller. 16 paragrafen här. Fastighetsmäklare ska i den utsträckning som god fastighetsmäklarsed kräver det ge tilltänkta köpare och säljare de råd och upplysningar som de kan behöva om fastigheten och andra förhållanden som har samband med överlåtelsen. Bland annat så står det. Mäklare ska verka för att säljare före överlåtelsen lämnar de uppgifter om fastigheten som kan antas vara av betydelse för en köpare. Mäklaren ska skriftligen upplysa en köpare om det ansvar som den har för att undersöka fastigheten, det som är undersökningsplikten som vi har pratat om, och ska verka för att han eller hon före köpet gör en sådan noggrann undersökning. Man kan här också se en sak som är viktigt i just fastighetsmäklarens arbete. Det är att man ska verka för både köpare och säljares behov eller intressen. Och man kan titta här att fastighetsmäklaren ska liksom hjälpa säljaren genom att upplysa om att man ska att säljaren då ska upplysa om sådant som man själv vet är felaktigt i fastigheten. Och att vad som gäller om man inte lämnar de här uppgifterna till köparen. Och samma sak så ska man då, som ni ser här, hjälpa köparen med att inte glömma bort den här viktiga undersökningsplikten. Det här är rådgivnings- och upplysningsskyldighet alltså. Vi kan titta lite mer på 17 paragrafen här också, kontroll av förfoganderätts- och inskrivningsförhållanden. För det är ju också lite intressant och här kommer vi in på det här, vem har rätt att sälja fastigheten och vem har rätt att nyttja den på olika sätt. Fastighetsmäklaren ska kontrollera vem som har rätt att förfoga över fastigheten och vilka inteckningar, servitut och andra rättigheter som belastar den. Mäklaren ska också kontrollera om fastigheten har del i en eller flera gemensamhetsanläggningar. Avser förmedlingen av bostadsrätt ska mäklaren kontrollera vem som har rätt att förfoga över bostadsrätten och om den är pantsatt.
Viktiga saker att titta på här är alltså att fastighetsmäklaren ska ha en del här i att förmedla då mellan köpare och säljare huruvida det finns inteckningar, alltså att fastigheten är belånad. Servitut, alltså vem som då har rätt att nyttja någonting på fastigheten, kanske använda en väg eller någonting sånt. Eller andra typer av rättigheter som belastar den här. Fastighetsmäklaren ska alltså verka för att det här kontrolleras och finns med vid köpet och förmedlas från säljare till köpare. En viktig grej att tänka på är att fastighetsmäklaren har det här ansvaret att se till att detta blir gjort. Sen ska man tillhandahålla en objektsbeskrivning och det kommer ni märka om ni går och tittar på fastigheter på visningen så här att då har man ofta en när det finns en mäklare med så ska man alltså få en objektsbeskrivning som förklarar lite huvudsakliga saker om fastigheten. Objektsbeskrivningen ska innehålla uppgifter om fastighetens beteckning, fastighetsbeteckningen alltså, taxeringsvärde, areal, driftskostnader och vilka inteckningar, servitut och andra rättigheter som belastar den. Det var det vi pratade om alldeles nyss. Enligt 17 paragrafen står bestämmelser om fastighetsmäklares ansvar för att plocka fram de här uppgifterna om exempelvis servitut och inteckningar och sådär. Ja, ni kan läsa vidare där, ålder och storlek och byggnadssätt och sådär också viktigt att det finns med i objektsbeskrivningen. Upplysning och förfoganderätt är också intressant. Innan fastighet överlåts ska fastighetsmäklaren upplysa köparen vem som har rätt att förfoga över fastigheten så att det inte blir så att en icke rättmätig innehavare av den här fastigheten säljer den trots att man inte har rätt att göra det. Utan det här har då en fastighetsmäklare både undersökningsplikt som vi har tittat på innan här och också en upplysningsplikt i det här läget gentemot köparen. Okej, vi har tittat på lite här saker som fastighetsmäklaren ska göra. Fastighetsmäklaren ska alltså upplysa om förutsättningar för en fastighetsaffär, både till köpare och säljare, så att man är medveten om vad det är man har för rättigheter och skyldigheter. Man ska undersöka som fastighetsmäklare vissa centrala saker då, exempelvis vad det finns för inskrivningar, vad det finns för servitut och sånt här. Och så ska man då förmedla detta på olika sätt, bland annat genom då vad heter det? Det var det vi sa alldeles nyss här. Objektsbeskrivning till säljaren. Vad händer då om man inte gör detta? Vi ska titta på vad vi har bestämmelserna om skadestånd. Här, 25 paragrafen ser ni. Om en fastighetsmäklare uppsåtligen eller av oaktsamhet åsidosätter sina skyldigheter enligt 8-22, alltså 8-22 paragraferna, ska han eller hon ersätta den skada som följer av detta, som till följd av detta drabbar köparen eller säljaren. Om mäklaren har, ja vi ska se här vad vi ska säga mer. Ja, vi kan stanna där och så börjar vi med att prata om det. Om det är så att man som mäklare då väljer, alltså det här att man uppsåtligen, om man medvetet väljer att inte uppfylla sina förpliktelser enligt det här. Det kan vara så att man medvetet väljer att inte redovisa någonting i den här objektsbeskrivningen som man känner till. Då drabbas man alltså av ett skadeståndsansvar. Samma sak om man av oaktsamhet gör detta. Alltså att man inte har varit tillräckligt noggrann i sin undersökningsplikt eller i sin skyldighet att förmedla saker till köparen. Samma sak då kan ju gälla gentemot säljaren givetvis om man på något sätt agerar i den här fastighetsaffären på ett sätt som skadar säljaren. Så kan man ju också då bli skadeståndsskyldig som fastighetsmäklare gentemot säljaren. Jag tror att vi håller oss där egentligen. Jag ska bara se här om vi ska få med någonting med. Man kan också säga, ja det här är också intressant om vi tittar på 25 paragrafens andra stycke då.
Om det är så att säljaren på något sätt medverkar till att fastighetsmäklaren inte kan göra sitt jobb. Säg att säljaren, som ju har en upplysningsplikt, inte meddelar sådant som säljaren vet om, som är fel i fastigheten exempelvis. Då kan det bli så att skadeståndsskyldigheten istället övergår från, om vi tittar då på gentemot köparen här, om köparen riktar ett skadeståndskrav då på fastighetsmäklaren, så kan det vara så att om det är säljaren som har gjort så att fastighetsmäklaren inte har kunnat göra sitt jobb, så kan istället skadeståndet då riktas mot säljaren i det här fallet. Men viktigt att känna till alltså att en fastighetsmäklare kan alltså bli skadeståndsskyldig gentemot både köparen och säljaren i en fastighetsaffär, om man inte uppfyller då vissa i lagen bestämda kriterier. Att man alltså ska undersöka, eller först och främst man ska upplysa om rättigheter och skyldigheter. Man ska undersöka och man ska förmedla saker i affären. Hoppas att det har varit lite till nytta det här.